Och igår så var det min födelsedag. Jag tänkte visa vad jag fick nu när jag fyllde år. Nu har jag dock inte alla grejerna här nu. Den här fick jag av min ena faster då. Och sen de här. Så de är jag väldigt nöjd med. Men jag ska visa en annan sak jag fick också. Jag får passa på att vara ute nu och promenera lite. Ja. Som det gör i Sverige. Regnar hela tiden. Baka igen efter en liten promenad då. De här morötterna så jag plockade förut också. Nej förresten, jag kan ju grilla dem samtidigt som pommesarna eller klyftpotatserna är i airfryen. Okej, idag när jag spelar in den här videon så är det den 31 oktober. Och igår så var det min födelsedag. Så jag tänkte visa nu vad jag fick i julklapp. Jag tänkte visa vad jag fick nu när jag fyllde år då. Igår alltså. Nu har jag dock inte alla grejerna här nu. För några av sakerna som jag fick av morsan är hos henne då. Men jag kan visa de grejerna jag har här i min lägenhet då. Så vi kan börja med det här då. Den här fick jag av min ena faster då. En salladsskål. För jag brukar ibland göra fruktsallad. Och nu har inte jag tillräckligt bra sådana här skålar. Jag har sådana här plastbunkar. Men jag kände en lagom keramikskål i lagom storlek. Kände jag. Så då fick jag den här då. Och sen fick jag även, ja det är massa här, kökshanddukar. Det är alltid bra att ha. Så jag fick den här då. Och sen den här. Väldigt snygga. Och sen de här. Så de är jag väldigt nöjd med. Nej, vi har ju fler här. Herregud vad mycket jag har fått. En till svart också med rutig. Sen den här. Så här det jag. Oj. Så jag har fått massor med kökshanddukar då. Vilket är väldigt bra användning. Och sen fick jag. Det här har jag redan visat i min förra video. Jag kan göra det igen. Jag fick det här iPad-fodralet av morsan. Väldigt snygg. En kaktus med solbriller och en vilda västernhatt. Ja, hon kände att jag behövde ett nytt iPad-fodral. För det gamla, det förra som jag hade var väldigt slitet. Ja, de håller inte så jättelänge. Eller det var väl typ i alla fall 2 år det hållde. Så det var ju i alla fall bra. Och sen fick jag även den här av min faster också. Min ena faster. Jag har 3 fastrar. Men den här fick jag av min yngsta då. En pizzaskärare som jag önskade mig. Så då, nu kan jag skära pizzan då lite lättare då. Så det har vi där. Och sen fick jag även, skålen har jag redan visat, den kan vi ta bort då. Och sen fick jag även en potatispress också som jag önskat mig. För jag äter typ aldrig kokt potatis. Men pressad potatis är gott. Så det kommer jag göra nu då lite då och då. Jag vet inte när bara, men snart i alla fall. Så den lägger vi här då. Och nu har vi det sista här då. Eller vi har en grej till så jag ska visa också. Men det är den här. Det här är en adventskalender. Så jag kommer få börja med då 1 december då. Om typ en månad då. Men det här är en Trisskalender. Så det innebär att varje dag då. Så får jag skrapa en lucka då. Och är det liksom 3 lika. Så kan det bli liksom vinst, eller kan det bli, det blir vinst då. Ja, så vi håller tummen att det blir någon vinst på den här då. För när jag fick en sån här för typ 3 år sedan, när jag fortfarande gick på folkhögskolan där, då blev det ingen vinst. Men vi hoppas att det blir det i år. Ja, så det var de presenterna då. Och det är jag väldigt nöjd med. Jag kände i år så önskade jag mig saker som jag kommer ha till användning. För det är bara tråkigt att få saker som man inte ens kommer använda. Men de här sakerna kommer jag ju använda. Men jag ska visa en annan sak jag fick också. En sån här torkställning har jag känt att jag har behövt. Så då fick jag sån här av mormor då. Så nu är jag väldigt nöjd med den här. Så då kan jag liksom vika in, vet du det, hoodisar och så då. För tvättmaskinerna som är här, eller inte tvättmaskinerna, men torkskåpen där. Det blir typ aldrig torrt och så. Och då kände jag att ja, men jag behöver en sån här torkställning då. Så då har jag fått det då. Så den ska jag använda varje vecka. Ja, och sen fick jag även lite saker av morsan också. Jag fick bland annat ett par skor. Och vad det mer jag fick.
En tröja, nej en t-shirt, ja, sak samma. Och vad var det mer? Jag kommer inte ihåg riktigt mer vad jag fick. Ja, det var någonting mer för jag kommer kanske på det om en stund. Men det var också sånt som behövdes, alltså det var sånt jag behövde ha. Så det är sånt som kommer till användning. Jag får passa på att vara ute nu och promenera lite. För det har inte jag gjort nu på typ 3 dagar. För det har liksom regnat och så. Ja, som det gör i Sverige. Regnar hela tiden. Så man får väl hoppas att sommaren 2024 blir bättre än den som var nu i år. För den här sommaren kan man inte säga att var den bästa. De sa ju att det skulle bli den varmaste sommaren på hela året. Men det blev det ju inte. De enda gångerna det var varmt typ, det var väl typ i juni månad. Sen var det väl typ kanske i juli kanske typ 3 dagar som det var liksom badväder. Men sen efter det så var det ju liksom bara regn och regn. Ja, nej. Jag tror det var väldigt många som var förbannade där. Så man får hoppas att man får, vet du, en kompensation för det då 2024 då. Att det inte blir en skitsommar som det var i år. I alla fall under juli månad. Eftersom att under juli månad det är oftast då folk har semester. Ja, då är jag tillbaka igen efter en liten promenad då runt Askimsbadet då. Ja, det var skönt att komma ut lite. Man får ta chansen när det inte regnar. Men vad är klockan just nu? Jag ska kolla. Klockan är 16:34. Så jag tänker om en stund ska jag göra lite käk då. Jag tänkte jag skulle göra mat i airfryen. Det blir idag kryddpotatis med kycklingfilé. Och sen hade jag även tänkt att grilla de här morötterna som jag plockade förut också. Så de ska jag, vet du, koka då. Och sen lägga på grillen då. Med lite salt på. Så blir det jättegott. Och på grillen menar jag såklart elgrillen då. Frågan är om jag inte ska börja göra det nu då. Så gör jag det andra sen då. Eller? Nej, förresten, jag kan ju grilla dem samtidigt som pommesarna eller kryddpotatisarna i airfryen. För jag gör dem först. Så gör jag kycklingen sen då. Här har vi min lilla kompis. Ja, så tänker jag att jag gör. Alltså på riktigt. Klockan är 16:45 nu. Och det är redan helt becksvart ute. Alltså, när klockan var, för bara typ någon vecka sen, då var det fortfarande ljust ute den här tiden. Men alltså nu är det ju helt enmörkt. Och där ser jag några som redan har tagit fram julbelysning ute på balkongen. Eller, den har varit här typ sen i somras. Ja, de gillar att fira jul året om. Men jag håller på att göra lite käk nu. Jag har lagt in kryddpotatis i airfryen. Och sen ska jag göra kyckling också. Kycklingfilé som jag har i frysen. Eller inte frysen, i kylskåpet. Och just det, jag ska även grilla morötter också på min elgrill. Så det tänker jag ska... Ja, den har blivit varm. Så vi lägger på dem. Så där. Sådär, då har vi lagt på dem då. Så får vi se hur lång tid det tar. Ja, det måste jag säga att morötter på grillen blir faktiskt väldigt gott. Och även morötter som jag gör i ugnen med salt och olja. För grillade grönsaker i vanliga fall inte jag så jätteförtjust till. Men morötter och sparris blir väldigt gott. Men annars liksom typ paprika och så på att vi liksom grillar det. Det gillar jag inte så jättemycket. Annars brukar det vara rätt populärt. Men jag återkommer när det är klart. Okej, medans kycklingen är inne i airfryern nu. Så tänker jag att jag håller på att redigera videon som jag spelade in igår. Men som ni redan har sett då. Och det är då videon där jag gör egna chips av potatisar då. Som jag har testat då.
Och den videon släpptes ju förra veckan då. Nej, så jag håller på här då. Och ska fixa med det. Så får vi se hur lång tid det tar. Ja, och så tar det ungefär en kvart tills kycklingen är klar. Så får jag bara kolla sen så den blev bra. Ja, och så blir det middag sen då. Här har vi min middag då. Kyckling som jag delat upp i bitar då. Med klyftpotatis och lite grönsaker här. Så smaklig måltid till mig. Och er andra om ni kanske också äter, beroende på när ni ser den här videon. Vad klockan liksom är, om det är dag eller natt eller morgon. Jag vet ju inte.